Gol Gunnar TV. Simply the best. Jag skulle säga till dig så här, jag tror inte att jag överdriver när jag säger det, men jag tror att det som vi i 20 år har kallat för tolerans i det här landet är rasism. Det vi har kallat för tolerans är egentligen rasism. Det är min åsikt. Vi har tolererat att folk har behandlats som skräp i religionens, i traditionens namn. Ja. Karin får utbilda sig. Karin får vara lesbisk. Karin får flytta till en annan stad. Karin får tågluffa. Karin får... Jag förstår. Men Samira, på grund av hennes kultur, på grund av hennes religioner, på grund av hennes ursprung, nej, hon ska, efter nian ska hon gifta sig och ska hon vara hustru och så ska hennes liv se ut. Och det skulle vi aldrig acceptera. Vi skulle aldrig acceptera det här bland blonda människor. Vi accepterar det här för att det är hos de andra. Det vi kallar för tolerans, det är billig, vulgär rasism. Okay. Eduardo, omskärelse av små pojkar är barbari. Varför säger du detta? Jag har judisk bakgrund och jag är omskuren. Och jag har kommit... Under en lång tid i mitt liv så betraktade jag omskärelsen som en ganska okomplicerad fråga. Det var bara någonting som man gjorde liksom för att det var inte särskilt intressant. När jag kom i kontakt med humanismen och frågor kring hedersförtryck och mänskliga rättigheter så förstod jag att bara tanken att man skär bort en del av en människa, en del av en bebis utan att fråga. Av religiösa skäl, det är barbari. Eduardo, du lämnade judendomen. Men efter ditt avsked till judendomen lät du omskära två av dina pojkar. Varför? Ja, alltså du har läst min debattartikel på Svenska Dagbladet. Det gjorde jag. Jag, det är många år sedan och jag skulle inte göra det idag. Jag tycker att att omskära pojkar idag, jag tycker det är en form av barbari. Jag kallar inte det för omskärelse utan för stympning. Och det är ett typiskt exempel av någonting, ett område där samhället har ett tydligt rasistiskt, en rasistisk inställning. På vilket sätt? Socialstyrelsen har till exempel 2006 gjort ett utlåtande till regeringen kring den här frågan och där säger man uttryckligen att att skära bort en frisk del av en bebis kropp, i det här fallet från penisen, det är en kontradiktion med bebisens mänskliga rättigheter i den västerländska diskursen. Det betyder bland oss vita, blonda människor. Men när det gäller muslimska eller judiska gossar så föreligger inte en sån kontradiktion. Det betyder att om du råkar ha föräldrar som är muslimer eller judar så har du ingen skydd från lagen. Alltså de kan skära bort en del av din kropp bara de åberopar sin religion. Vilket är fullständigt bizarrt. Det betyder att vi skyddar blonda, blåögda människor. Och vi säger, ni har mänskliga rättigheter, man kan inte skära bort en del av era kroppar av religiösa skäl, av medicinska skäl, det är en annan sak. Men om man ser alltså barn som någon slags bärare av föräldrarnas ideologi. Alltså det finns muslimska barn eller judiska barn. Det är som om jag skulle säga till dig, det finns socialdemokratiska barn. Det finns inga socialdemokratiska barn. Det finns inga kommunistiska barn. Det finns inga nazistiska barn. Det finns inga muslimska barn. Det finns barn. Föräldrarna kan vara muslimer. Judar kan ha barn. Men barn är barn och de ska vara skyddade från alla övergrepp. Det måste vara otroligt traumatiskt till ett barn att få en sånt.
Ont jag, också utan bedövning? Jag tror att det gör det. Jag tror att det gör det och det är klart att barnen gråter etc. Men jag kan inte riktigt uttala mig om det, om hur pass traumatiskt det är. Det är min infallsvinkel i det här. Min ingång i den här frågan handlar om mänskliga rättigheter. Man kan inte skära bort en del av en människa utan att fråga först. Grunderna på. Vill man göra det själv när man är 18 år så är det det är en annan sak. Eduardo, tror du inte på multikulturalism? Det är en ämne som man diskuterar ganska mycket idag. Nej, jag tror inte på mångkulturalismen. Jag tror... Multi och mån, det är samma sak. Ja, alltså man pratar om det mångkulturella samhället. Ja. Det mångkulturella samhället är någonting som jag trivs väldigt bra med. Mm. Alltså jag trivs bra med dig som kommer från Latinamerika. Jag trivs i ett samhälle där människor kommer från olika delar av världen och det är kul. Däremot så, mångkulturalismen är ett projekt, ett sätt att organisera rent politiskt det mångkulturella samhället. Mm. Och det är ett sätt att säga att utifrån vilken grupp du tillhör så ska du ha olika rättigheter. Till exempel Karin får vara lesbisk, får flytta hemifrån när hon är 19 år. Mm. Hon får tågluffa, hon får utbilda sig, hon får starta eget eller vad hon gör. Men Samira... när hon slutar åter den nian ska hon gifta sig, hon ska ha barn, hon får inte utbilda sig etc. Och det är helt okej. Okay hon ska att, prova hon är oskuld. Ja. För att det är hennes kultur. Och det är helt accepterat. Det är helt accepterat. Du vet, jag blev bjuden att föreläsa i en skola i Stockholm där läraren sa till mig, det här är en helt vanlig skola, vi har inga problem här. Mm. Jag skulle föreläsa om mänskliga rättigheter och något sånt. Och då säger jag, ni har inga problem. Nej, inga problem. Och då var jag envis och frågade igen. Alltså, ni har inga elever som försvinner i åttan och inte kommer tillbaka till i nian för att de har blivit bortgifta. Jo, det har vi massor av. Ja. Och det menar jag, det är den nya rasismen där det som mångkulturalismen producerar, där vi delar upp människor i olika grupper och utifrån vilken grupp du tillhör så får du göra eller inte göra vissa saker. Jag tror på ett samhälle som ser varje människa som individ. Där vi har egna individuella mänskliga rättigheter, inte grupprättigheter. Och den här modellen, alltså mångkulturalismen, är i kris i hela Europa. Vi har både Angela Merkel och Sarkozy i Frankrike och Cameron i England sagt samma sak. Och det är inte så att det här är nazistiska ledare som vill döda alla muslimer och utvisa alla turkar. Så det handlar inte om det. Det handlar bara om att säga, okej, vi kan inte längre leva i ett samhälle med parallella rör där var och en lever enligt olika normer. Mm. Utan vi måste ha grundläggande principer där vi är överens, där vi inte slår barn, där kvinnor har rätt till sin sexualitet, där kvinnor har rätt till sin frihet, där människor kan studera etc. Det är mycket enkelt men tydligen väldigt svårt.